Ninguém! Tack så mycket Frida! Och ni andra. Törs man skåla med er hårdrockare ändå då? Kan vi ta en skål? Fan, det är fint idag. Tänk att alkohol kan göra mycket. Spelar ingen roll vad man lyssnar på. Alkohol funkar alltid. Kan vi få en skål? Vad lyssnar du på för musik? Ja, det är dem. Jag tror inte man höjer ner skålen då bara. Jo, det kanske man gör. Vi provar igen. Vi spelar ett band som heter Takida. Ett band från Ånge. Det är ett ganska litet ställe. Vill ni höra oss? Kan jag skåla med dig? Skål! Skål! Det är skitmånga som inte... Alltså, det där med händerna i byxfickorna. Helvete, bjud oss på den grejen i alla fall. Stå så här då i alla fall. Men inte en sån grej. Och inte en sån grej. Det finns säkert väldigt starka människor i publiken. Men jag är jävligt stark, va? Det finns ingen som har tagit mig på nöten. Ja, det var en. Tjejen var smart. Hur mår ni? Bra! Vi ska spela en låt om att vad viktigt det är att inte vara ensam. Alltså på riktigt, vad viktigt det är. Om man är ensam, då söker man skydd hos de som är mer ensam. Nu säger inte jag det med ett underbudskap. Men vi måste hålla ihop. På något jävla vis måste vi hålla ihop. Vad dricker du? Ja, vad jag dricker? Jag dricker, idag dricker jag precis allt. Vad dricker hårdrockarna ikväll? Vatten! Vatten? Ja. Ja, ja. Kan vi få in lite vatten på scen? Det är det som dricks. Never alone. Always alone. Always alone.